30. Femton. De 11 ekipagen är samlade vid sina startplatser. Vi säger klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg. Samtliga ekipage felfria från start. Snabbast ut ett fyrkrafts Jens Eriksson. Uppe utvändigt nummer 5 Mira Kiro och Robert Berg. Som tredje häst 3 Eldgrej. Robert Berg väljer ryggledaren med 5 Mira Kiro. Som fjärde häst även han invändigt nummer 2 Lille Elden. Som femte häst också invändigt 4 Filip. Första häst i andra spår en bra bit ner nummer 9 Guli Stella. Som i ryggen har loppets knappa favorit Nordvin. Passering 500 meter på fyrkraftsen 29,2. Vi har fältet med 1500 meter kvar till mål. I ledningen alltså nummer 1 fyrkrafts, ryggledaren 5 Mira Kiro. Lucka på tiotalet meter ner till tredje hästen nummer 3 Eldgrej. Första häst i andra spår 9 Guli Stella. Paret där bakom invändigt 2 Lille Elden, utvändigt 8 Nordvin. Paret där bakom invändigt 4 Filip, utvändigt 10 Harry Vexus. På väg till passering 1000 meter på fyrkrafts 1000 meter efter 1.29,1. På väg ut på avslutningsvarvet i ledningen nummer 1 fyrkrafts, ryggledaren 5 Mira Kiro. Första häst i andra spår 9 Guli Stella, andra häst i andra spår 8 Nordvin. Från kön tar nummer 12 Forspärla sats i ryggen på Forspärla storspjuver, får ut framför sig Nordvin. Tre hästar på gång i tredje spår, Nordvin, Forspärla och storspjuver, men i ledningen har vi alltjämt nummer 1 fyrkrafts. Ryggledaren hela tiden Mira Kiro. Nordvin jobbar sig upp som första häst i andra spår. Kvar ute i tredje spår, Forspärla i ryggen på Forspärla, Harry Vexus. Smiter fram som trea invändigt, det gör nummer 3 Eldgrej. Men där framme har vi fyrkrafts utvändigt, halva längden bakom drygt nummer 8 Nordvin. Mellan hästar Mira Kiro. Fyrkrafts Mira Kiro ute i tredje spår, Nordvin. Som fjärde häst nummer 12 Forspärla in på upploppet fyrkrafts Mira Kiro. Fyrkrafts halva längden före Mira Kiro. Nordvin tappar lite grann men alltjämt trea. Fyrkrafts Mira Kiro närmar sig. Fyrkrafts leder fortfarande. Ökar på försprånget. Kort bit kvar. Det blir nummer 1 fyrkrafts. 5-2 där bakom.
Segraren är klar i lopp 8 och segrade det gjorde nummer 1, Fyrkrafts. Fyrkrafts är uppfödd av Holmgren High Speed Logistics aktiebolag. Ägare det gör travtränare Jens Eriksson aktiebolag med flera. Tränare och körsvän Skellefteås Jens Eriksson. Segertiden på Fyrkrafts 28,2. Ja, Jens pratar med en stor spjuverägare om du ställer det där Jens. Och, jag hörde han var 4 då. Ja, det gäller att ha koll på båda hästarna i loppet. Ja, jag hade inte koll på det men jag pratade med Christer här efter mål. Så, nej, superform på stort spjur också men han måste hålla sig på benen säger jag. Det, så är det. Ja, så är det och det gör ju Fyrkrafts nu för tiden. Ja, än så länge så gör han det och han känns fantastiskt fin för dagen. Och det enda oro som har hänt är när han blir lite själv där framme för då är han inte så godvillig utan när de kommer på utsidan på honom och krigar han på bra och då svarar han för egen maskin. Det kändes som att du inte kände för att bjuda in dem i det här loppet utan du ställde in klockan. Ja då, jag ville ju helst köra lite snabbare och snabbare hela vägen och så tyckte jag inte om att Saga Kiro i rygg sig. Den är riktigt speed i så sätt men det var ju tur att värjan gick ut i den 600 kvar sig. Just det, det var värre om man suttit kvar in till upploppet. Ja, jag tror nästan det men nej, det vet jag inte. Du, det känns som att det går väldigt bra för Jens Eriksson. Ja, det snurrar på otroligt bra. Vi får bara hoppas att det fortsätter så här resten av året och hästarna får vara friska och fräscha. Du vann ju championatet här i höstas på Skellefteåtravet för första gången. Du är långt kvar, men hur var det egentligen? Ja, det var helt underbart. Och framförallt när det är sån krig in på sista loppet och egentligen var jag helt chanslös fram till näst sista tävlingsdagen då det riktigt lossnade sig. Så det är klart att det får avgöras på en V75-dag dessutom där det är riktigt svårt att vinna lopp. Vad är det som gör att det går så bra nu då? Hästen är frisk och fräsch och vi har kommit rätt på träningsupplägg och allting så det är därför. Kul med trav. När det går bra är det alltid roligt med trav. Stort grattis där. Tack så mycket. Jens Eriksson alltså efter segern med Fyrkrafts tredje raka.